Då är det så här att de kunde vara öppna i fäboden, var och en på sitt håll. Och så gör vi ju än idag i Floda. Vi har ingen sådant stort gippo i centralorten som de har i Malung, Rättvik, Leksand, överallt. Det är ett modernt turistgippo det. Alla var uppe i sina fäbodar, var och en på sitt håll. Men vi håller på det än idag vi. Jag har ju firat en samvisa och många år åt andra håll. Och rest majstånga. Och sen då, så med helga var ju på öka upp från byn och kom till Bo och Hälsborg och sånt då. Men i övrigt, så då var det kullor som var öppna där. Så, då allt bete har till slut. De buffar förresten på Isabella-dagen i slutet av maj i Floa. Upp till Bo. Sen var det väldigt noga att man inte skulle få komma före någon annan. Och få det bästa bete hemma på byn. Så därför var jag strängt bestämt att var helg, andra helgen i juli. Det var söndagen som var måttstocken. Ingen fick komma före för de skulle få det bästa vetet. Och ingen fick tjuva på det heller. Det är ju så här att då har de inte klart på betet uppe. Så är det dags för slotter här hemma på byn. Och så är det dags för att ta vara på det som har växt upp här hemma på byn också. Så att de kunde äta av. Och när de så kom hem på den där lördagskvällen från Bo, då var det alltså andra helgen i juli. Och då fick ju alla ungdomar i Floa träffas igen. Det var ju en väldigt stor händelse då. Och naturligtvis ställde de till dans. Och det gjorde de här på Norsbron som då var en träbro. Och det här jag ska tala om, det här är inte det lättaste att dansa med. Det på det här asfaltunderlaget. Om ni går riktigt nära så hör ni hur det knakar i knäna på dem. De ska vrida runt. Men vi håller på traditionen och genomför den här. Huppleken, den var från början bara huppen och så dansar runt fram på fläck som kallas för kringerlek. Det var de gamla som fanns och ändå uppmärksammades den så enormt på 1850-talet. Så mycket ålderdomlig och bevarad i Floda. Tvåtaktsdelen försvann sen under segelskiftet överallt utom några enstaka ställe. Och vi behöll det här. Sen 1904 var det förresten. Jag sa fel förut. 1904, då var den första kofesten. Och då skulle huvudnumret bli att man visade upp ett gammalt flodbröllop. Där huppleken naturligtvis ingick som bröllopsdans. Men då kom de på att då det här med filocker och så de här folkdanslagen kom igång så väldigt. Så de gjorde en dans i turer så det skulle bli mer än bara en kort snutt. Och det där blev så oerhört uppmärksammat att det fanns en så urgammal dans med turer. Och Tillman och Perjonspär som hade skapat den här, de teg ju fullständigt om att de har hittat på den här turordningen. För det var ju sant att alla de här som ingår var gamla bröllopsdanser, ringlek och kroklek. Och de är ännu äldre än själva huppen. Men huppen är så är väldigt speciell för Floda. Så därför kallar vi för huppleken. Och egentligen huppleken. De sa aldrig att den skulle gå på dansen eller nej, den skulle gå på leken. På leken alltså. Och den sista turen, någonting så modernt som polska, det la de till på 1920-talet. Och nu ska ni få se den här uppvisningsvarianten. Drar de igenom alla turerna här. Floda dans- och spelmanslag heter vi numera. Vi har alltså lagit ihop oss. Och efter norsk modell. Och det är en bygd, kan ju inte ha två, så konkurrerar nästan föreningar och medlemmar. Så nu är vi ett lyckligt äktenskap här på bron. Nu ska ni få se, nu ska ni få känna historiens vingslag igen. Det är alltså inte bara 119, det är flera hundra år bakåt i tiden som man hade dansat här och dansat uppleken.